platsen så länge sitter jag kvar fjärde. Upp i leden har vi grön bil som en del brukar säga. Den gröna bilen kan vara 32. Och det ska vi då vara Sammy Andersson från Osby upp i ledningen. Simniak har jättestora problem att plocka bilen genom Atmanstrayen men på andra platsen startar med 25. Än så länge. Sammy Andersson lyckas hålla Tommy Persson bakom sig eller ska Lundén. Han gör en attack på utsidan där. Lundén kan väl verkligen gå. Han sträcker och Hermansson på sin andra plats, men den är ganska hårt uppvaktad av Tommy Svensson.